bäckenpålar. Daniel har gjort nya broräcken på bron. Klockan är 4 på natten. Jag breddar bäcken upp och går ut i älven. Vita pricken på andra sidan, där är faktiskt en husvagn som har kommit. Det är någon som är som mig, som bor här. Om ni tittar i slutet på den här vedtraven så ser ni en vit prick där. Det är min husvagn. Där jag bor i Grända. Ja, tänk att man ska måste ha bo så här. Visst är det eländigt. Här har ni min gränd. Där alla saker som man vill stuva åt sidan på bondgården hamnar. Sånt som inte behöver vara framme hela tiden. Det som kanske inte är så snyggt att visa upp. Det sätter man här. Som mig till exempel. Jag kan bada om jag vill. Fast det kan ju i älven också så att det löser sig. Ser ni Kamp Stora Vännen? Solveig Nomad. Uppställd till parad här. Ska se hur nära jag har. Kanske har 5 meter till älven. Helt i fred. Har vi gjort en personalmatsal. Så kan de komma och käka med mig när jag gjort mat. Och jag sitter här och hänga. Ganska fin inredning här. Snygg patina på bordet här. Grym. Tandborsten. Det är mitt solsegel som jag sätter upp när jag står längre tider. Här är lite järnpinnar som är bra som försvar mot folk. Jag kan sätta upp ett stängsel här. Ja. Kan man sitta här då på bänken under presenningen eller solseglet. Ett bord här. Ja, till och med. Jag har till och med belysning här. Och som bakväg här har jag en gammal lastbil. Och en till tank. Här är jag inne i Grändan. Fantastiskt va? En liten hälsning från Hippieland. Hej då!